Hallå, hallå allihopa! Hörs jag? Gud vad kul att ni är här! Välkomna till Göteborgs universitet och levande frågelådan! Jättekul att ni är här, men det är ju inte bara jag som är här utan vi har en massa forskare. Men först tänkte jag introducera mig själv. Jag heter Axel och jag läser tredje året kandidatprogrammet i miljövetenskap. Så jag lär mig ungefär hur man räddar världen, ungefär sånt. Men som sagt, vi har ju en panel här på 6 forskare som kommer sitta här. Och då har vi först en lärare och forskare i fysik. Han använder ljus för att fånga vattendroppar och kolla hur de bildas. Han brinner för undervisning, utbildar lärare på dagarna. Annars när han inte gör det så brukar han paddla kajak ute på havet på kvällarna. Allihopa, Jonas Enger! Sen har vi en docent i växtfysiologi. Han intresserar sig för hur växter är uppbyggda. Till exempel vad som händer om de är sjuka och hur de fungerar. Allihopa, Mats Andersson! Sen har vi matematikern som tog sitt efternamn efter lemurerna efter att ha varit på Madagaskar och upptäckt dess fantastiska djurliv. Förutom att resa, ta foton och så gillar han att springa riktigt, riktigt långt. Han har gjort Ironman och det är när man simmar, cyklar och springer riktigt långt i sträck. Allihopa, Stefan Lemurell! En lärare och forskare i kemi och molekylärbiologi. Ja, vad håller hon på med? Hon håller på med kroppens största organ, huden. Otroligt nyfikna, Marika Eriksson! Här har vi en till forskare och lärare i fysik. Han undersöker vad som material har för egenskaper. Om varför och hur och de funkar och hur de kan bli bättre. Han tycker om att vara ute i naturen och kolla på växter och djur när han inte är fysiker. Allihopa, Hans Starnberg! Sist men inte minst, professor i zoofysiologi. En fena på allt med fiskar och havet har att göra. Och när hon inte hjälper till att vara här med och hjälper oss med era frågor sitter hon i en bänk i skogen i tv-programmet Studio Natur och svarar på frågor. Allihopa, Kristina Snuttan Sundell!